klart, men lite sorgligt när man tänker att våren var här, men... God morgon! Tjena i stugan! Hej, hej! Hej, hej! Hej! Hej, sötis! Oj! God morgon. Jag har faktiskt en ny vlogga ute hos djuren. Jag har gett dem lite frukost och mys lite. Hej! Är du lite ful? Ja, du är så ful. Oj, oj, oj. Som ni kanske ser så har vi byggt om. Här har ju tjejerna bott. Och här har ju varit en öppen yta där vi haft bord. Det har blivit en liten litet bo till de andra. Så de får vara i samma utrymme. För vi tycker att andra utrymmet är så himla mörkt och tråkigt. Här inne är det mycket ljusare och mycket fräschare. Så nu har de fått flytta in här. Ja. Oj, vad trångt. De knubbisar ska ut samtidigt. Nej men du, va? Har ni vår i benen idag? Nej, jag förstår det. Barnen ska till förskolan idag. Vi har möten hela dagen idag. Vi har möte klockan 10, 11, 2. Och sen har de fotbollsträning klockan 18. Så att det är fullspäckat schema idag. Och sen tänkte vi att när vi har lunchpaus så ska vi äta supersnabbt. Och sen så ska vi... tvätta av taket inne i köket. Alltså, ni ska få se hur det ser ut nu mot hur det såg ut förra veckan. Jag sitter inte fast där uppe. Nej. Oh, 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 nej. Fint golv är det här under. Jag älskar ju såna gamla. De gör så här. Men vi har inte bestämt oss om vi ska behålla golvet eller inte. Nej. Fan, nu är det lite lager med damm här inne, känner jag. Vi ska ju ta ner den här väggen. Inte hela väggen, men en, så att det blir en, liksom en liten ram kvar här. Och då vill vi ju att det ska bli enhetligt med golvet. Så att vi vill ha liknande golv här som fortsätter in här. Men här under finns det inget gammalt golv, för här har man lagt ett nytt golv. De har tagit bort det gamla golvet och lagt in ett nytt någon gång i tiden. Så då måste ju vi få tag på ett gammalt golv. Så vi kan lägga in där. Så att det blir lite mer lika. Men vi funderar på om vi ska ta gamla vardagsrumsgolvet. Och slipa det och lägga in. Vi får se. Det tar sån tid. Och nu när vårt nästa problem är att tvätta det här taket. Det är målat med kalkfärg. Så att man ska kunna tvätta bort det. Jag började testa lite grann här igår för att se. Det ser ut som att det skulle kunna gå. Men det kommer ju bli... Alltså, det är där i hörnet där. Jag skrubbar lite grann. Det kommer säkert bli jätteflammigt. Och man kommer säkert få tvätta jättemånga gånger innan det blir rent. Men bara man får bort det värsta av det där tjocka liksom. Ja. Då är det nog inte så jättesvårt att tvätta bort det andra. Så att det ska vi dona lite grann med idag. Men nu ska jag först skjutsa barnen till förskolan. Och så ska vi ha vårt första möte. Köksmöte faktiskt. Gud, vad är de här på den här pinnen då?
Och fåren står bredvid och tittar på och tänker, vad fan sker? Nu och jag och Oskar precis haft första mötet med köksleverantören. Alltså jag är så glad över val av köksleverantör, säger man så. Kökstillverkare, kanske man säger. Jag har ju letat så länge efter någon som gör den här typen av kök. Jag har googlat och googlat och googlat och liksom. Så frågar jag er på Instagram. Jag bara, vart får jag tag på någon som gör ett sånt här kök? Jag fick då veta att hela min Pinterest-mapp med kök var i princip av samma. Allt i min inspirationsmapp var Kulladal. Det är företaget som vi nu har valt. Och det är så proffsigt, det är så fina grejer. Det är alltså massivt trä, linoljemålat. Alltså det känns bara så. Och sen så är det lite gammeldags stil liksom. Men jag känner också så här, nu har vi våran drömleverantör. Drömkökstillverkare. Det är många val och alla val känns så himla viktiga liksom när man sitter här och bara, ska jag ha en sån detalj eller en sån detalj? Det blir bra i slutändan då, känner jag, för att det kan inte bli sämre än vad vi har haft. Jag vet inte om jag sa det nyss, men jag blir så jäkla nervös över såna här saker. Det är så mycket bättre att typ mötas personligen och sitta i ett möte så här än typ videosamtal. Det blir så jäkla stelt. Möte 2 avklarat. Nu är jag ännu svettigare än innan. Nej, men det gick jättebra. Åh, titta där. Är det du som är så söt? Klockan är 12. Och oj, okej. Jag ska jobba en timme till. Till typ 1 tänkte jag. Och då tar jag min 50 minuter. Paus, dagens paus. Dagens enda paus. Och ja, jag får säkert ta hand om Elsa. Oskar kan få skrapa tak på lunchpausen. Och sen har jag möte igen. Klockan 2. För, utvecklingssamtal är det bara då för Selma. Upp, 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 inte rymma här nu, nej, nej, nej. Utvecklingssamtal om en minut. Min revisor mailade mig, jag vet inte om det var igår eller om det var i morse, och frågade om jag inte kunde komma in med alla papper till bokföringen inom kort. Så tänkte jag passa på att göra det nu. Jag ska hämta barnen om en timme och en kvart. Det tar ju 20 minuter till sen och såklart 20 minuter hem också. Så att jag har inte så mycket tid på mig, men jag ska lämna den och ska passa på, jag ska lämna, skicka tillbaka ett paket och så ska jag hämta ut paket. Ja, det var det. Jag har hämtat ut ett paket som jag har köpt. Det är en påskpresent till min agent, Agnes. Jag tänkte att jag skulle bara öppna det här och plocka ut i fraktsedlar och grejer. Och sen bara skicka det vidare. Men jag vet inte, jag kom på att jag måste ju ha tejp. Jäklar, vilken... Nej, stor kartong. Den här har jag köpt till henne. Ett påskägg från Rituals. Gud vad jag är... Alltså, åh, jag är så svettig. Jag inser ju nu att... Gud vad man inte funkar ordentligt när man är lite stressad. Alltså jag har haft sån otur med allt nu när jag har varit inne i stunden. Jag har liksom, allt har gått så mycket fel så jag har ju inte haft en tanke på er någonting. Alltså från att påsen gick sönder när jag handlade till att jag tappade telefonen i marken typ 3 gånger på samma ställe. Och att jag
hämtade ut paket, hade jättestora tunga paket så här. Oskars farbror körde förbi och vinkade och skulle försöka vara trevlig och vinka tillbaka. Tappade paketen. Tappade en grindöppningsgrej på min hand. Revisorns postlåda funkade inte att öppna. Så den fick jag lite typ trycka in mina papper i en liten glipa där. Glömde lägga i kortet som skulle vara i Agnes lilla påskpresent där. Där det skrivits är fint. Tack för allt, du är bäst. Nej, det glömde jag också. Så jag hade inte ens skrivit avsändare. Till att jag glömde, alltså, utanför ett annat ställe där jag inte ut ett paket körde jag iväg med bagageluckan öppen. Och där har jag en massa skrot i bilen. Det står en mikro där och en olja och alltså saker som ska till soptippen. Åkte iväg halvvägs ut i vägen med den öppen och fick liksom stanna och stänga igen den. Och nu, precis nu när jag skulle börja åka hemåt, skulle jag backa ut från parkeringen, jättetrång liten parkering. Och där kom någon som uppenbarligen var mer stressad än mig, för den skulle liksom så här trycka sig förbi lite snabbt bakom mig när jag höll på att backa ut. Och den här bilen har ju sån här säkerhetsgrej, att är man nära någonting, alltså om någon går förbi bilen bakom eller om det är träd bakom, så tvärnitar ju bilen. Och jag åkte ju jättesakta, men det var ju vart verkligen en sån jättetvärnit, så i första tänket liksom så trodde jag att jag hade backat in i den bilen, för att det var tvärnit, och så tittade jag bakåt så bilen, och tänkte fuck, jag har kört in i en bil. Men sen drog ju den och så insåg jag att ja, det var bara liksom bilen som stoppade lite grann där. Och då var jag typ såhär adrenalinet kom ju igång på en gång också där, att jag var typ såhär skakig för att jag trodde att jag hade krockat. Men nu är jag på väg hem. Jag har bilen full med grejer, men jag fick nog allting gjort som jag skulle göra, och hämta och handla och lämna. Och 15:56 blev klockan. Perfekt. Så här åkte jag liksom iväg mitt i sunne. Mamma, jag ska springa rakt in i dig. Nej, det är ont. Trodde du att jag skulle springa rakt in? Ja, du sa ju det. Och här har jag stoppat in paket också. Här är nog ett paket för barnen. Från Flying Tiger. Och sen har jag beställt lite från Apotea. Oj, det är så stort så jag vet inte. Okej, för det första så tror jag att vi har paketet upp och ner. Men vi gör så här. Nu får ni tuta på er. Det är kniv där under. Oj, en anka till oss. Vänta. Jag tog emot. Men gud. Jag pratade om den här kniven. Wow. Och jag vill ha den där påskäggen. Jag vill också ha påskägg. En korg fylld med påskgodis och påskpynt. Mamma, blir du lite avundsjuk? Ja, massor. Svea, får du ställa dig upp så får jag ta en bild. Mamma, du kan också med pyssla med oss med den här pysslen. Du får om du vill. Här i är det... kolla, det är sådana här pynt som man kan måla. Ett litet får. Men Selma, du får slänga dig i papperskorgen då, så inte någon sätter den i halsen. Eller hur? Mamma kanske kan knycka oss där och stoppa i munnen och sätta i halsen. Exakt. Idag blir det färdig ärtsoppa, pannkaka, lilla köket. Jag kan han, jag är så taggad att jag inte ens kan vänta. Ja. Är du så sugen på pannkaka? Och Elsa, jag tycker det var gott med pannkaka. Var det gott, Elsa? Right. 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 Hej då. Hej då. Nu ska de iväg på fotbollsträning eller fotbollslek. Gud, det känns som att vi varenda dag stressar efter förskolan. Hinna laga mat, hinna byta om barn. Men nu har de åkt iväg. Tid, dit kommer de också.
Oh, vad ska du göra här, Elsa? Nej, det är inte sant, Elsa. Åh, jag tyckte att det luktade bajs. Nej. Elsas blöja har läckt och så jag har burit henne på min arm så har läckt bajs. Det kommer bajs på mig, Elsa. Kom, nu får vi gå och duscha lite. Åh. Kom, lilla bajs-Maja. Åh, jag är lika glad för det är du. Sover. Klockan är redan 20:09. Jag fastnade i ritprogrammet. Hon som vi hade möte med tidigare idag. Hon gjorde 3 andra ritningar. Med lite olika alternativ som vi pratade om idag. Och nu har jag gjort ännu en. Kul ändå. Så sådana skulle jag kunna tänka mig att jobba med då. Alltså det är kolsvart ute. Jag ska ut och diska nu, tänkte jag. Men så hör jag ett oljud ifrån Oskar. Oskar sa att han skulle gå och rensa vedbon för att det har blivit liksom... Det har varit veder inne i så mycket år att det har samlat ut sånt och ett lager med skrot på botten. Och det vill vi liksom få bort. Alltså sån här, liksom, hur tjockt lager är det med? Ja, jag kommer inte ens ner. Städa i vedskjulet, liksom. Ja, behövs det. Det var ju bra. Det ser liksom ut som att den här högen är slut, när man tittar på den så här. Eller? Sen ser man där att den är typ 1,5 meter hög. Mm. Men bara en massa små skit. Ja, det får bli en podd och disk. Klåan lite grann. Och så har du Selmas pumpa-bit. Pumpa? Har jag stått och pillat med Selmas pumpa hela tiden nu? Och Selmas pumpa? Samma pumpa, säger du? Ja, det är mig. Det känns ju ännu mer logiskt just nu. Ska du vakna? Ja. Jag får dig vakna 20 minuter nu. Titta vilket tvättberg jag har lyckats göra under tiden här. Mm. God morgon. Vi har haft en riktig så här... fixar morgon idag. Man hinner ju med en del på morgonen när man vaknar. Eller när barnen väcker en klockan 6. Så att vi har fixat och donat lite grann. För ikväll så ska jag och Oskar få barnvakt till alla 3 barnen. Så farmor och farfar ska vara här ikväll och ta hand om dem och lägga dem. Så ska vi få åka iväg lite grann. Så då har vi haft lite att fixa med. Vi har diskat flaskor, gjort ren ersättningsmaskinen, plockat fram pyjamasar.
städat huset så att det inte ser ut som ett kaos liksom. Fixa i ordning inför att de ska vara här. Så att jag känner mig lugn att det ser inte för jävligt ut här hemma när de ska vara här. Men våran veranda ser fortfarande för jävligt ut. Det blir ju så när man renoverar också. Allt åker ut på verandan liksom och ja. Nu är jag snabb på de här nu när jag kommer ropa matljudet. Här var ni lite kakor. Hallå i stugan. Var det tomt där idag? Alltså det roliga är att under där... Det är två hönor som turas om och ligger på de äggen. Sen har vi två hönor som ligger där. Och där hade vi en jättefin fjäder. Jag tänkte att vi plockar lite fjädrar till påskriset. Det som är så bra att allt samlas här i hörnet av sig själv. Kolla! Så fina! Slipper vi stötta den industrin. Vi är i våran skog efter påskris, men allt är så... Det är så fult. Titta den här liksom. Ställt upp de här. Jag tänkte att det blir snyggt och lite så symmetri, men jag vet inte om det kommer bli så fint att ha på båda sidorna. Jag vet inte om jag ska ta den som var jäkligt spretig och ställa liksom ute vid vägen istället. Och som ni ser, vi har inga blommor än. Och sen fick jag de här igår från Flying Tiger, så då tänkte jag att vi kan hänga upp i dem som är ute här. Det blir lite kul. Vi ser vad man hinner. Om man går upp tidigt och Oskar passar barnen. Klockan är nu 8:15. Jag ska sätta mig nu och jobba till lunch, tänker jag. Sen fick jag precis veta att jag och Oskar måste in båda två och skriva på papper i Sunne idag. Hade jag vetat det igår så hade jag ju inte behövt stressa runt i Sunne. Nu ska jag jobba. Klockan 1. Det tog lite längre tid än vad jag hade tänkt. Nu ska jag ta och käka lunch. Jag är så himla hungrig. Så då är det bara att springa ut i magasinet. Jag tror också att jag ska börja förbereda middagen. För att vi måste åka 5. Oskars föräldrar kommer 16:30. Och då tänkte vi att vi skulle bjuda dem på mat. Vilken ergonomisk arbetsställning du. Jag ser inte alldeles miljöverkig, kolla på det. Dagens lunch är tacosopparester med pasta och lite tortilla strides. Och så har jag dukat redan inför middagen. Vi måste ju åka och skriva på de där papperna nu, så sa jag till Oskar. Perfekt, då kan jag passa på att köpa lite blommor till verandan. Och så måste vi åka och kasta den här mikron som jag har åkt runt med i en vecka i bilen. Och då sa han, då tar vi med, jag ändå ska till soptippen, tar vi med släpet som är fullt i skit.
Det ser inte bra ut, Elsa. Du är helt blodig. Jag är helt blodig. Men du skärde dig hemma på någonting i alla fall. Jag lyckades nu. High five. Jag stack mig pytte lite på en glasbit på soptippen. Alltså det slutar inte blöda, Oskar. Jag fick liksom gå och hålla för såret så här inne på Coop. Ja, jag fick lov att liksom ta, innan jag ens hade betalat, fick jag gå och ta ett plåsterpaket och ta ett plåster innan jag hade betalat. Jag kände mig som en tjuv. Åh, vilka fina blommor. Plantera dem imorgon, tänkte jag. Där får den stå. Alltså det är så jäkla opåskigt. Eller det här är inte det här typiskt påskväder. Oförutsägbart. Glesaste påskrisen, men vad fan. Ta en bild på oss. Titta hit och lera, ta en bild. Alltså ser ni den lilla pricken där? Den blödde så jäkligt. Nu har farmor och farfar tagit över. Nu drar vi! Hur nervös är du? Så inåt huvudet. Jag kanske inte ens sa det förut, men vi ska ju alltså åka på hockey i arenan. Vi har blivit medbjudna av Länsförsäkringar. Vi är ju kunder hos dem, både privat och i företaget. Och de brukar bjuda med kunder och så har de en sån här liten loge. Och så ska vi få äta mat innan och så hockey. Supertrevligt. Ändå sitter fast här i trafiken, så kan vi prata om att jag fick en hamburgerbit i halsen. Det är ingenting skrattat. Nej, men fy fan vad obehagligt det var. Alltså, så, jag vet inte, vad har jag för otur när jag går på hockeymatcher? Ja, framförallt den här arenan. Ja, den här arenan. Alltså, jag kommer inte våga gå hit igen. Jag kan ju klippa in en liten snutt ifrån det jag berättade om när jag fick en puck i bröstet. Men alltså, jag fick pucken, matchpucken, rakt i bröstet. Varning för lite tuttchock nu, men jag vill visa er hur det ser ut när man får ett puck rakt i bröstet. Så här. Jag fick, alltså den flög ju rakt in i min vatten, så jag var helt blå i flera dagar. Och idag satte jag en hamburgerbit i halsen. Verkligen fast då, du har aldrig sett någon som har fått så nej. Som du fick. Och grejen är att jag har alltid haft en liten skräck för det här. Både att barnen ska sätta i halsen och jag själv. Jag tänker väldigt ofta på det här med att vad gör jag om jag sätter i halsen när jag är själv? Jag tänker liksom på det varje gång jag äter typ. Jag har en skräck för det. Och vad heter det? Jag vet inte, alltså vad? Jag tog en tugga och så skulle jag bara... Jag skulle typ andas... Jag andades in, eller jag skulle vara så här... Samtidigt som jag typ... Ja, det flög ner en bit i halsen i alla fall. Bara för att jag skulle andas lite grann. Och så hoppade den till ner i halsen. Jag kände liksom att den bara flög ner och satte sig. Och så tänkte jag så här bara... Tänk om det är den gången som den sätter sig fast nu. Och så försöker jag andas. Då är det helt tvärstopp. Knacka på dig. Vad sa du då? Eller vad hände? Jag kommer inte ihåg. Jag fick lite blackout där. Jag kommer inte ihåg helt heller.
Jag frågade nog, vad gör du? Jag bara, vad håller du på med? Då lyckades jag typ hosta, alltså, jag lyckades trycka ut lite luft så att den här lilla hamburgerbiten hoppade till lite grann. För då satte den sig lite, så att jag fick in lite luft. Och då var ju då så här bara, så lät jag ju typ. Jag fick så här, kämpa för att dra in den här lilla luften. Och jag lyckades göra det en gång. Och sen gjorde ju du, vad heter det, Heimlich-manöver på mig. Ja. Alltså du bara gick runt med och bara, alltså, what the fuck? Jag blev ju rädd, jag tänkte, nu måste jag göra någonting. Ja. Till handling. Men då, alltså den flög ju då. Alltså jag kände det bara, jag såg när den kom ut. Det gjorde du det? Skola, det var lite där. Alltså det var en, typ lite, det var som min lillfinger nagelbit liksom. Att en sån liten grej. Tvärstopp. Alltså, så jävla sjukt. Jag hann liksom tänka så här. Är det så här jag ska dö? Ska jag dö idag? Fan också. Men sen hann jag också tänka så här. Okej, det finns mycket grejer man kan göra ändå innan det är kört. Jag tänkte typ så här. Alltså, jag tänkte typ så här. Okej, Oskar, gör det här. Men sen började jag, alltså, samtidigt som jag satt där så skämdes jag typ. Alltså jag sitter där och håller på. Jag sitter liksom och håller på och dör där. Och så skäms jag. Det är så dum. Jag vet. Livshotande situation bara. Undrar vad folk tycker. Ja, men jag kände verkligen så här. Rummet tystnade. Ja. Jag kände blickarna. Jag kände verkligen alla bara. Tyvärr, ni tysta. Tittade på mig och jag bara. Ah. Nej, alltså jag skrattar, men alltså gud. Vet du, jag var skakig. Jag låtsade. När den här flyger ut sen, jag bara. Det är bra, jag klarar mig. Så här, jag bara, jag lever. Det går bra. Men jag satt där. Alltså jag var så här skakig efteråt. Jag var skakig i typ 30 minuter. Hela första perioden kunde jag typ inte tänka på annat än situationen. Det var ju därför jag sa att fan, vilken lång period det här var. Nej, det var jätteobehagligt. Fan. Men det är jävla skönt att det gick bra. Heimlich. Vad heter det? Jag måste gå. Heter det Heimlich? Eller Heimlich? Jag har hört att om man är hemma själv och det händer att man sätter i halsen, så ska man kasta sig mot en så här med rebenen typ, eller under där, eller vad det nu är. Heimlich. Ja. Ja. Nej, min mardröm. Fan, det är det här Law of Attraction. Jag har tänkt på det väldigt mycket på slutet och så händer det, vet du. Det är djur, right? Men nu är vi på väg hem och klockan är redan 10. Stackars Oskars pappa sitter hemma och ja, han fick se matchen i alla fall och käka choklad och dricka lite bärs. Jag har tänkt många gånger så här också. Vad gör jag om jag sätter i halsen när du sover? Vad ska du sätta i halsen då? Ligger du och smyger äter på natten? Nej, men jag menar på morgonen. Jag och barnen går ner, käkar frukost, du ligger och sover. Och så sätter jag i halsen. Tänk om jag, hur ska jag väcka dig då? Snö här igen, jag som var redo för våren här. Jag hade inte planterat förut. Nu ser ni. Är ni hungriga? Vill ni ha lite mat? Hej. Väder, vad härligt. Det är det mesta snövet på hela vintern. God morgon i snökaoset. Alltså det är liksom full vinter här nu. Det är liksom en decimeter snö. Och herregud, det var så himla jobbigt att köra hem igår. För det var så mycket snö så att man såg typ knappt spåren jag skulle köra. Det snöade så mycket att jag fick fokusera. Det gick inte ha helljus på, för då var det bara prickar överallt som kom emot mig. Och hade jag inte helljus på så var det så mörkt. Och det var rådjur i mängder. Fruktansvärt jobbigt att köra hem igår. Jag fick ju köra. Så jag var helt slut när jag kom hem. Så tänkte jag kan kanske fortsätta idag och fortsätta vlogga imorgon. Alltså idag så kan jag kanske fixa ordning verandan också i videon. Men nu är det ju, jag har ju tappat alla våra känslor som jag hade. Och jag vill också bara säga det. Vi skrattade åt den här incidenten igår. Men det var fruktansvärt otäckt. Ingenting att skratta åt, men
jag tror att det var fortfarande så chockad också. Jag var så här, vad fasiken hände liksom? Det var så en konstig situation. Så nu när vi ändå har den här situationen på tråden så kan vi ta och lära oss någonting av det. Och först vill jag bara säga till er alla att ladda hem SOS-appen. Jag håller för det, för det är mina koordinater där. 112, en blå ruta, 112. Ladda hem den allihopa. Den här appen kan man ringa med. Och man... De ser ens koordinater som kommer åka till en fast du inte säger någonting. Så det här är jättebra också om man liksom sätter i halsen eller man är i andra situationer där man inte kan prata. Och sen också vad man kan göra om man är hemma själv när man sätter i halsen. Det är ju att, som jag sa det igår, att man kan... Man behöver ju tryck liksom här ner till i magen. Man kan kasta sig mot en stolsrygg, man kan kasta sig mot en soffkant, sänggavel. För man behöver det här trycket med den här luften som kan kanske putta ut den här saken som sitter i halsen. Och sen också tips, gå kurser, alltså HLR-kurser. För att sådana kurser får en alltid att känna sig tryggare när man vet hur man ska göra. För att jag hade tyckt det var jätteobehagligt att göra till exempel hjärt- och lungräddning om jag inte skulle veta hur jag skulle göra. Att hjärt- och lungräddning måste man ju gå på om man till exempel sätter i halsen och inte får ut den här saken som sitter fast i halsen. Då måste man ju göra hjärt- och lungräddning. Så att gå HLR-kurser, gå brandkurser, det fick vi göra för... Ja, vi var faktiskt medbjudna passande av länsförsäkringar. När vi flyttade till huset och blev kunder, då blev vi medbjudna på det. Och jag vet att de brukar så här bjuda in till det. Då och då man är, jag vet inte, ja, jag ska inte säga för mycket, men vi har blivit medbjudna några gånger. Och det är också så en jättebra grej att gå för att fräscha upp minnet liksom, hur man ska tänka vid brand, också få den här respekten för brand, det här tänket med brandvarnare, brandsläckare. Och det är också jättebra att gå regelbundet, alltså kanske varje år, varannat år. Och också det här med HLR och sådana saker. Också bra att veta att folk runt omkring en kanske har kunskapen om Heimlich-manöver och HLR och så vidare. I situationer där det kan behövas. Och jag känner också det nu, att nu vill jag också fräscha upp mitt minne och vara mer beredd om sånt här händer någon annan runt om mig. Barnen ska iväg till förskolan. Så ska vi... Ska sätta mig och jobba. Så hörs vi senare. Okay. Nej. Så jag ställde upp fort. Vi är blöt. Åh nej. Halkar du? Ja. Skynda er till magasinet. Och här står krockpotten också. Den där soppen är nog superkall. Ja. Nu stoppar du den. Får vi äta bara en glass nu? Du kan ge den här till pappa. Du köpte kaffe till pappa. Och du köpte öl till pappa. Mm. Oj! Och jag har köpt glass till mamma och pappa också. Vi har en överraskning till dig. Nej. Jaha. Vad är det då? Har du en överraskning? Till mig! Kaffe! Ölkurv och kaffe! Oj, oj! Ja. Men den är färdig att anförtros nyttig till gränslösa kraften och att bli drakkrigare. Vänta. Du väger på skärmen. Vi har en Elsa Monster på skärmen. Grädde. Varsågod. Är det gott? Stoppa skärden där i. Bra. Ja. Oj. Varsågod. Ska jag ta den? Bra. Det vet jag inte riktigt hur det går. Nej, men också kolla det här.
vinterlandet som vi kommer ut till. Vi har varit inne här i grottan och kollat på bio i. Vi har bara varit inne och myst hela familjen och kollat på Kung Fu Panda och ätit glass på glassfredag. Och jag skulle ju inte vlogga idag. Häng upp alla som det är snören på. Det ligger två till där. Mamma? De två, ja. Sådär. Blev det. Super, jag kommer ju få ta in den här, annars kommer blommorna förfrysa snart, med tanke på då går den vägen. Och här har barnen pyntat med lite ägg och trägg, precis nära de här från Flying Tiger. Och så har Selma planterat dem där. Super! Jag ska ta och bära in blommorna i hallen direkt så att de inte dör. Klockan är 6:50 nu, så jag tänkte att jag ska avsluta. Jag ska bara redigera den här vloggen. Resten av kvällen tills jag är klar, så jag kan slippa göra det imorgon. Jag ska upp nu på söndag idag för er. Så tack för att ni har tittat. Skicka jättegärna iväg en kommentar. Har ni ingenting att säga så blir jag jätteglad om ni bara skickar en emoji. Ni kan ju skicka en hamburgare-emoji. Ja, nej. Skämt åsido. Var försiktiga. Ät i lugn och ro. Ät aldrig när ni är ensamma i bilen. När ni pratar i telefon. När ni alltså, ät i lugn och ro. Andas innan ni äter. Andas innan ni tar en tugga. Tugga, prata sen. Det är mitt tips för idag.